Så Linda, hur känns det nu då? Vart är vi på väg? Leksand. Vad ska vi göra där? Fentlismarknad. Kommer vi hitta dit tror du? Ja. Tror du verkligen det? Inte i början, men senare. Vad har konduktören sagt ändå? Om vi har såhär visat våra kort. Hon har inte ens sagt det. Jo, hon frågade, men då sa du, nej, jag pratar med Linda. Jaha. Oj, det missade jag. Hon pratar för oss. Va? Hon pratar i alla fall med oss. Ja, typ 3 gånger. Jaha. Nej. Whatever. Men hur känns det då? Ska det bli kul att gå på din första medeltidsmarknad? Andra eller tredje. Fjärde. Sjunde. Men det ska bli jättespännande. Vad kul. Vi kanske möter människor vi känner från Helmor där. Ja, jag hörde att Kristin är nytt som inte var där igår. Ja. Kul va? Hejdå.